Hej på er och välkomna! Idag ska jag testa ännu fler nyheter. Jag tyckte att det var så kul när jag gjorde den förra videon, så att jag vill jättegärna fortsätta att göra det här om ni tycker att det är kul liksom. För grejen är att när man går i affären, då stöter man ju på massa så här, att man tänker bara, åh vad sjutton är det där för något nytt? Och nu tycker jag att det är så kul att göra videos där jag får testa de där grejerna som man ser i affären liksom. Så jag har varit iväg och hittat massa spännande saker. Mycket så här jultema, vilket är skitkul. Men sen även lite annat... Så jag tar skiter i att visa upp allting innan jag sätter igång och testar, utan det får helt enkelt bli en liten surprise vad det är som dyker upp. Så det jag ska börja med, det är glass, för att de måste in i frysen sen så att de inte smälter. Jag har två stycken, vilket ska vi börja med? Vi börjar med den Julia. Det är så att Sia har släppt en tomteglass marsipangrissmak. Och vad jag typ har förstått det som, så är det typ att varje år så släpper de en smak, så att det här är liksom, ja det står 2019 på. Så att det här är alltså smak av marsipangris. Och jag är väldigt hoppfull på den här, för att jag älskar prinsesstårta. Marsipanen på, alltså det är för himla gott, så jag antar att det är typ, ja, marsipansmak då. Och sen så är det liksom en glass, så det blir lite såhär tårtvibe på det, men så. Det var inte lätt. Okej, nu måste jag lukta. Okej, luktar det ingenting. Vi får helt enkelt ta och smaka bara. Glass är verkligen någonting man kan äta året om. Okej, vi smakar. Mm, det bitar det. Mm, okej. Alltså för mig så tycker jag att alltså marsipangrisar smakar annorlunda än liksom marsipan på prinsesstårta. Så att det här smakar lite annorlunda än prinsesstårta. Men den är god. Och så är det liksom små chokladbitar i. Mm, värt att testa ändå, tycker jag. Vad ger den på 1-5? Alltså typ 2,5. För att den är god, ok liksom, men... Det är inte något som jag är supersåld över. 2,5 får den, tycker jag. Jag hade faktiskt ingen aning om att de hade så här årets smak. Så är det att man kom på det liksom 2019. Och inte tidigare. Så den andra glassen vi ska testa, det är den här. Och jag vet att min pojkvän Carl är otroligt taggad på den här, för att han älskar turkisk peppar. Jag vet ärligt talat inte om jag någonsin har ätit de godiserna. Men ja, det kommer ju smaka samma sak, så att så här ser den då ut. Så ser den ut. Och det står hot and cold. I'm terrified. Alltså det här är väl lakritssmak liksom, och jag är inte den största fanen av lakrits så, men... Det ska bli kul att testa liksom. Why not? Jag kanske blir såld på det. Oh, okej. Den ser ut så här. Så att jag antar att det är typ... Det är något hårt i. Okej, jag känner liksom lakritsdoften bara komma mot mig. Okej. Okay. Åh, fy! Okej. Okej, alltså den här är ju verkligen stark, och jag har för mig att jag vet ju inte vad turkisk peppar är typ. Alltså jag har ju inte ätit det, men det är otroligt stark smak. Det smakar lakritsglassen, och så är det liksom pulveriserat den godisen i. Om ni gillar turkisk peppar, ni kommer älska den här. Jag slår vad om att Carl kommer älska den. Men not my thing. Alltså den här glassen får typ en etta av mig, för att alltså jag gillar inte lakrits. Det var väldigt starkt. Mm, nej tack. Jag har tre stycken drickor som jag ska testa, och jag är så taggad på de här. För att alltså de kommer ut alltså typ i september eller någonting, om jag tänker rätt. Men jag har liksom inte sett dem i butik förrän nu, när de skulle säljas ut. Men jag har varit så taggad på att testa de här att vi måste bara göra det, även om de inte är så nya liksom. Men det är dessa Fox Brewery in collaboration with Pinchos, alltså drickorna. Jag har alla tre smakerna, och detta är liksom alltså läsk basically. Det är ingen energidryck eller så, utan det är en kolsyrad ekologisk läskedryck. Detta är Fizzy Bubbles, det är alltså den godisen vad jag har förstått. Hallon och salt, och jag antar då att detta är alltså den dödskalle godisen. Sen så har vi den här Peachy. Visst är det den persikogodisen? Jag tänker att vi kan öppna en nu, och sen så testar vi lite annat och ja, variera lite. Alltså jag måste typ ta den som jag är mest sugen på. Och det är den här Fizzy Bubbles. Alltså det låter ju helt fantastiskt. Så om de här är riktigt goda nu, måste jag liksom åka direkt till ICA och köpa liksom alla som finns kvar, ärligt talat. Jag kommer inte kunna leva med mig själv. Okej, vi öppnar. Åh! Oh.
Nej. Alltså jag dör. Fy vad gott. Alltså det här är verkligen alltså en rent av godisdryck. Alltså det här är för himla bra. 5 av 5. Alltså åh, alltså det är så kul liksom när någonting verkligen lever upp till sin förväntan. Jag är sugen på lite chips. Så OLV har släppt deras naturchips chili och crème fraîche smak. Det låter superspännande. Passar bra till svalkande dipp, party och härliga samtal. Härligt att man inte har något av det. Eller jo, härliga samtal. Ni är ju här. Åh, vad tjusig det där var. Mmm, det här luktar gott. Och grejen att i kylen så har vi så här gräddfil. Så att det hade varit typ nice att dippa. Men jag tycker att vi tar dem bara nu så här. Här har vi dem, ni ser att de är rejält orangea. Mmm. De är liksom inte för starka. Vilket är skitbra. Men det är verkligen, alltså det är ju en hetta. Men det är en hetta som jag liksom gillar. Jag har börjat klara av mer starkare mat nu för tiden. Jag har börjat uppskatta det mer. Alltså ni ser ju, de är super krispiga. Och nej, det här var jättebra. Jag gillar verkligen de här. Jag ger dem, ja men 5 av 5. Alltså det var riktigt gott alltså. Okej, jag behöver ta en till dricka. Så jag tycker typ att vi tar hallonsalt. Hallonlakris. Saltlakris, I guess. Låter ju riktigt gott också. Jag älskar de dödskallarna. Det är bara de lakriserna som jag gillar. För att det smakar typ inte lakris så mycket. Se om jag får upp dem. Det är inte lätt med mina naglar. Okej. Okay. Ja, den luktar verkligen som godisen den med. Mm. Det kändes typ inte som att det var lika mycket kolsyra i den här faktiskt. Jag måste jämföra. Okej, okay, ja. Ah, nej men det är nog ganska lika ändå. Men grejen är att jag tycker att lakrisen tar över lite för mycket. Jag hade velat att det var mer av hallonen också. Så det är lite tråkigt. Jag ger den typ en 2. Men hittills Fizzy Bubbles. Vad heter den? Bubbliss? Insåg jag nu. Ja, skitsamma. Den var i alla fall mycket godare. Det som jag har kvar nu, det är en dricka och sen bara julrelaterade grejer. Detta är Annas Limited Edition citron och ingefära pepparkakor. Har ni sett? Alltså det är verkligen kreativt. Det är lite tråkigt för att här på baksidan så står det så här: ah, har du testat pepparkaksglassen? För att det är också en nyhet. Jag har försökt hitta den alltså redan till liksom min förra sån här video. Men jag har inte hittat den någonstans, vilket är så konstigt. Citron och ingefära blandat med pepparkaka. Alltså det är verkligen en vågad blandning måste jag säga. Men vi gillar ju att spice it up a bit liksom. Okej, de luktar verkligen citron. Vad konstigt det känns. Det är så här, rubbas hela bilden av pepparkaks smak. Men här har vi dem. Fy vad konstigt. Okej, vi testar bara. Mm. Det här var typ inte så dumt ändå. Jag trodde att det skulle vara så mycket äckligare faktiskt. Det är liksom en väldigt jämn balans mellan smakerna. Undrar hur det här kommer bli att doppa i mjölk. Jag är ju en sån som föredrar att doppa pepparkakor i mjölk liksom. Det är så det ska vara. Men de är goda. De får typ en 3, 3,5. Okej, jag måste bestämma. Okej, eftersom att jag inte är världens superkakälskare så får de typ en 3. Ska vi ta den här drickan nu eller? För nu börjar det törstas, här känner jag. Jag älskade den här godisen när jag var yngre. Alltså jag var tokbesatt av den. Så att jag hoppas verkligen att det här är bra grejer nu. Okej. Jag dör. Alltså det här är så mycket nostalgi. Alltså det luktar exakt som alltså den godisen. Alltså seriöst. Det här var så bra. Alltså jag måste ju typ åka till Ica ikväll eller talat för att köpa de här. Vad ska jag göra? Alltså de här 2, 5 av 5. Vi tar det här. Nu är vi ändå inne på pepparkaksspåret. Så att Marabou
har ju släppt en pepparkakschoklad. Båda de här sakerna för sig, choklad och pepparkaka till mjölk, det är bara så bra. Tänk då dem tillsammans. Det finns ju inget bättre än det, tänker jag. Vi smakar. Nej. Mm. Nej, det här är så bra. Det här är så bra. Wow. Alltså det är jobbigt när det kommer sån här limited edition grejer. För att man vill typ inte testa dem. För att man vill inte bli beroende av dem. För att man kommer liksom bli hjärtkrossad när de sen försvinner i butik. Det här är en sån grej. Rip mitt liv. Men den var jättebra. 5 av 5. Så värd att testa. Det är från Estrella. Det är julgranar. Kolla på det här. De brer oss med smak av gräddfil, vitlök och mild jalapeno. Otroligt spännande. Ni minns de snöbollarna, de där ostbollarna som jag testade. Det var ju med, vad var det? Visst var det sour cream? Och det här är ju med vitlök och sen så är det liksom lite jalapeno. Så det är lite så här en utstickare. Det är kul. Ja. Kan ju inte kontrollera min mun uppenbarligen. Okej. Man känner vitlöken. Man känner lite jalapeno. Alltså jag är typ inte så här superförtjusare i jalapeno på det sättet. För att jag tycker typ att det har en lite så här konstig smak. Men det var ju liksom inte för farligt med de här. Jag tycker att det var gott alltså. Och jag älskar ju så här salt. Alltså allt i chips älskar jag det liksom. Så att de här får verkligen en 4. De var goda. Okej, vi har en sak kvar. Och detta är också från Marabou. Det är Oreo Snowballs. Hur gulligt är inte det här? Det är en liten kula. Man avlägsnar locket och sen så äter man det med en sked som man får med. Grejen är dock att jag tappade de här i golvet förut, så vi får se om de hela. Jag är liksom så klumpig, jag tappar allt, jag spiller allt och jag gör sönder allt. 2 skedar till och med. Nu har jag dock ingen att dela dem med, men alltså de var faktiskt mycket större än jag trodde att de skulle vara. Det är ju bra. Det ser typ ut som en liten juldekoration som man har i en julgran. Så är det lite så här mönster och så på. Det är ju uppritat med locket. Så vi får se hur lätt det är att öppna utan att göra sönder allting. Så, oj. Okej, det gick inte så bra. Här har vi den. Okej, alltså det är verkligen så här. Det är liksom det som är i mellan Oreo-kakor. Nej. Okej, det var bra. Det var riktigt bra. Riktigt bra. Wow. Vart är min mjölk? Alltså vilket dundertest det här har varit. Det här var över förväntan. Alltså, jag trodde inte att det kunde bli så här bra. Så detta var då allt jag hade att testa för den här videon. Nej men alltså detta var verkligen en 10 av 10. Ett sånt bra test. Jag ratade inte de sista. Kommer på nu. 5 av 5. Ta gärna och tryck en tummen upp på den här videon om ni tycker om de här videorna och vill att jag ska göra fler. Jag hoppas att ni tyckte det var kul att kolla, så får ni ha det så jättebra tills vi hörs nästa gång. Hejdå!